Det de senaste veckorna av jobbigt har Nils varit med om något riktigt tufft. Titta här. Sa jag att vi visst skulle kunna hinna förbi plan 3 där det handlade om Karl den store. Men då så sa Hampus att de hellre skulle äta snor. Majken, vad är det som har hänt? Majken vill dö. Det är tufft sånt här. Men det är det bästa för Majken. Funderar ni någon dag så får Majken stanna kvar här under natten för observation. Jag förstår att det är tungt. Men vi måste avliva Majken. Nej, det måste vi väl inte alls det? Snälla Nils, vi får se till att köpa en ny hund sen. Men vi inte ha en ny hund! Jag har själv upplevt att släktingar till mig har dött. Till exempel min gammelmormor, hon dog för några år sedan. Och då blev jag väldigt ledsen när hon dog. Även om jag kanske inte var så jättenära med henne så blir man väldigt ledsen när någon dör. Och i Nils fall tror jag blir ännu värre. Alltså han var väldigt nära med Majken och då blir det väldigt jobbigt. Jag hade en hund förut som vi var tvungna att sälja. För min mamma blev sjuk och då kunde vi inte ta hand om hunden då. Och det tyckte jag var jättejobbigt. Jag gillade verkligen den hunden och det var svårt att säga adjö. Om jag hade haft en kompis som hade förlorat en hund som Nils så hade jag nog försökt göra allt för att trösta personen och få den på bättre tankar och humör. Alltså jag kan tänka att det är väldigt jobbigt för Nils. Att han kanske inte har så mycket vänner egentligen, men sen så har han verkligen vill jag vara med Majken väldigt mycket och vill, ja men, hänger väldigt mycket med henne efter skolan till exempel. Och jag tror att det då blir som att han förlorar en väldigt, väldigt nära vän. Tips nummer 1. Sorg är olika för alla. Det är okej att vara ledsen och vissa dagar vara arg och ibland kanske inte ens känna någonting alls. Tips nummer 2. När man går igenom något sånt här så påverkas man på olika sätt. Man kan bli trött, ha svårt att koncentrera sig, få ont i huvudet eller tappa lusten att göra saker. Det är helt normalt. Tips nummer 3. Försök, om du orkar, att berätta för någon. Kanske någon kompis eller i familjen att du går igenom något tungt just nu. Tips nummer 4. Försök ha rutiner. Lägg dig samma tid, ät som vanligt, försök boka saker du mår bra av. Kanske träffa några kompisar eller titta på någon serie, till exempel. Tips nummer 5. Det är till exempel normalt att stänga in sig och vilja vara mycket för sig själv. Men undvik att göra det under en för lång tid för att det kan bli så att det känns mycket värre då. Tips nummer 6. Om man varit med om en nära död kan det ibland leda till dödsångest. Att man är orolig att antingen man själv eller andra ska dö. Oro kommer göra att du mår sämre och inte lever ditt liv som du borde. Tips nummer 7. Om du vill kan det vara bra att prata med någon utomstående, typ en psykolog eller något. Antingen för att bara prata om hur du kan få bort din ångest och bara leva som vanligt. Eller bara prata av om allt som är jobbigt. Du är inte ensam. Du är inte ensam. Du är inte ensam.